Hej! Hej! Ny vecka! Och vädret, Teja. Ja. Usch. Det är grått och kallt. Och snö. Och snö. Och nej. Usch. Inget roligt. Vi vill ha vår. Mm. Och sol. Ja. Jag vill sitta ute och dricka kaffe. Ja. Det kommer. Sitta inne och dricka kaffe. Ja. Många, många av eleverna jobbar väldigt bra. Mm. Och ni har lämnat in mycket papper. Ja. Många har lämnat in mycket papper och häften. Det är jätte, jättebra. Kom varje vecka och lämna era papper. Och ni får nya av oss varje vecka. Mm. Många jobbar på Lunis. Ja, jättebra. Ja, ni som inte gör det, gör det. Ni måste jobba. Ja. För det, för det är fortfarande skola, fast ni har skola hemma. Mm. Och ni måste visa oss att ni jobbar. Och det räcker inte med en timme på Lunis en gång på en vecka. Det är inte tillräckligt. Lämna pappren också. Mm. Som sagt, många jobbar bra. Ja. Några fick hem förra veckan ett papper där det stod att ni måste jobba mer. På onsdag ska vi träffa den som bestämmer vilka som är kvar i skolan. Så om du inte lämnat papper, gör det. Imorgon. Mm. Måste lämna papper. Så att vi kan visa att ni arbetar hemma med skolan. Annars måste vi säga att nej. Nej, då är det slut med skolan annars. Ja. Mm. Och den här veckan får ni hem papper och ett häfte om substantiv. Ja, och ni får sms med länkar, precis som till den här filmen, med ut tre filmer, läst Tejas papper, med substantiv, som ni kan titta och lyssna och skriva. Och läsa. Lyssna många gånger. Mm. Och jag kommer lägga med en länk till om en film om en kvinna som heter Marjan, som jag har hittat. Mm. Så titta på filmerna som är länkade i ert sms. Och det gör ni ju, för ni tittar ju på den här filmen. Mm. Och får ni problem eller någonting som ni funderar på, då kan ni ringa eller skriva sms till mig eller till Ellen. Och ni kan svara på sms:et som ni får från SFI-telefonen. Och jag har med mig den, men jag kanske inte svarar om ni ringer, men jag smsar tillbaka när jag ser. Och den har telefonnummer 072 599 0392. 072 599 0392. Men ni har ju fått sms:et
med den här filmen. Mm. Så det är bara ni svarar. Mm. Det funkar. Så hör av er om det är några problem eller om ni funderar på någonting. Mm. Så hör av er till mig eller till Ellen. Ja, så kanske vi kan hjälpa till. Mm. Vi vill att det ska gå bra för er. Mm. Men vi måste kunna säga att det faktiskt gör det. Ja. Vi kan inte, vi kan, ja. Mm. Det måste vara sant. Ja. Så lämna in papper, jobba på Lunis. Och är det några problem så hör ni av er till oss. Ja. Och ni har alla sett filmen när man kan lämna papper i den röda lådan. Mm. Mm. Bra. Gör det. Ja, ha det bra. Ja, ha en bra vecka. Hej då. Hej då.